Hej hej och välkomna till Far Cry 4 med Whippet! Woo! Woo! Här! Vart? Där. Ohohoho! Nej, jag ser den inte! Den är buggad för mig! Nej, gud vad jag skadades! Gjorde du? Ja, jag ser den inte. Det är sån här buggad konvoj. Ibland så buggar de när man går in på andras kartor och så ser man dem liksom inte. Ja, men de är ända här borta. Ja. Fast, ja, men de kanske sköt dig. Ja, det enda jag ser är elden från det antar att du har sprängt någon utav dem. Jag sprängde alla tre. Ett skott på varje bil. Ja, de brinner här i alla fall. Det här geväret var så extremt OP. Det måste vara explosiva skott i den här. Det kan det kanske vara. Om jag kör då. Nej. För jag tänkte alltså, en bil ska inte sprängas om man skjuter på den. Nej. Oavsett hur stor kulan är. Du kan skjuta med en stridsvagn. Alltså, så länge inte skottet är explosivt så ska du inte sprängas. Nej. De här honungsgrävlingarna var OP. De är OP. Shit. Fyra skott för att han skulle däcka liksom. Med snipern, ja. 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 Jag vet, de är lite bra faktiskt. Jag har satt ut en checkpoint här. Ja. On massa lådor. Då tar vi oss dit. Ska vi kräla över berget eller vad ska vi? Ja, jag tänkte det. Vi behöver fortfarande pengar. Ja, det behöver vi. Så jag tänkte vi tar det här och sen... Oj! Sen sticker vi iväg till den där andra borgen. Karma event. Honey badger! Honey badger! Honungsgrävling! Honey badger! Honey badger! Ja, det var svårt. En grävling. En grävling. Jag förväntar mig att det slår en hel flock. Men nej då. Wep. Aj. Ja, här är det ett gäng till, tror jag. Aj. Men det var ju här vi var förra gången. Var det? Ja, det var här vi började. Var det där fyrhjulingen som buggade? Som stod och studsade precis innan vi började spela in. Ja, nej, den kastade jag ner i diket. Det här är nog den andra som stod och väntade då. Nej, det är den. Den har ju spånat igen bara. Jaha, okej. Okay. Men jag vill följa med. Ja, men så hoppa på då. Jag är ju på väg! Hopp! Kan du använda ditt vapen där bak, eller? Mår du? Ja, kan jag. Oh, vilken hoppar! Wow! Sen ska vi upp här också. Yes. Ja, men det var fanns en väg. Det finns nice. En väg här. Ja. Let's go on it! Jäklar vad han slirar. Och här ser det ut att vara mycket staff. Oh, det är fiender! Oj, jäklar! Oj, jävlar, jag ramlade ner i grottan. Det är ju grotta här ju! Ja, det var ju den vi skulle till. Jag klarade mig av någon anledning. Ja, jag ramlade ner i grottan. Ja, det gjorde du med. Ja. Jag vet inte hur jag klarade mig, men jag hoppade av för hjulingen i ren panik där. Jag körde av körde över två personer. Ja, för när jag såg dem, fienderna där. Så hoppade du av. Så hoppade jag av, för jag trodde att jag skulle bli kvar där uppe. Men jag ramlade ner. Ja, oh, shit, vad du... Någon av grejerna jag öppnade i en låda här fick 36 000 av. Ja, det står och blinkar fast den är öppen konstigt nog. Ja, kanske jag gjorde det. Här kan man fortsätta. Jag hade velat döda dem där uppe, men... Ja, men vi kan gå upp och döda. Men här borta är det en låda, ja, vi har missat. Vi fortsätter istället, tycker jag. Här borta har vi missat en låda. Ja, det har vi. Är den i vattnet? Nej. Nej, jag vet inte vart den är riktigt. Här uppe på kanten är den. Woo! Jaha, där! Använt ljus 7000 spänn. Brist på ljus här, tror jag. Åh, fy fasiken alltså. Undrar om man kan köra med den här grejen i vatten. Prova. Aj! What? Kom och hjälp mig! Jag skulle skjuta i vattnet bara. Ja, men vad fan? Jag tror att den exploderade för att den gick ner i vattnet. Men vad? Ligger du på ytan? Det vet jag inte. Jag kan inte hjälpa dig upp, för jag kan inte stå här. Jag simmar ju här. Du får försöka krabbla härifrån. Nej, ja, det gick inte. Jag tog och ger upp istället. Ja, det där varit lite konstigt. Fan, ska du skjuta på mina saker för? Jag skulle ju testa att köra om det inte kör i vattnet. Jag skulle kolla om vattnet sprängdes, om det vart någon cool effekt. Men det vart ju en cool effekt, men inte på grund av det. Utan det var ju för att du kom i vägen. Det var en explosion istället. Ja, man kom bara ut här. Ja, det står två gubbar där uppe. Ja, vi får se om jag kan komma upp där. Hurk startade. Yes. Vad nice. Nice för dig, Hurk. Vart är du? Där. Jäklar. Det ser ut som du fick två på raken nu. Jag ser dem inte på kartan längre. Nej, det är för att de är döda. Skulle jag gissa på. Yes. Tablettburk. 3000 spänn.
Nice! Han där körde jag kanske överut. Han ligger i pyjamasen! Han har pyjamasen på sig. Ja, du, jag tror det här är en kostymnisse. Hörru. Jag hör en brävling. Vad jag missa? Men vad är det här? 5 skott liksom. Ja, så sköt jag ner röven. Då borde det vara skadat skinn, man tror. Det bör det vara. Nej. Nej? Jag tror att han dog innan du sköt honom, så därför klarar sig skinnet. Okej. Okay. Ska vi ta den där fästningen nu, eller? Det är ganska långt bort. Ja, men vi fast-travelar en liten bit däråt. Okej. Där den ser... Åh, det är paggan min själv, stod det. Att det där P-et betyder. Men honom var ju jag döda redan i single player, så frågade om han är där igen nu. Oj, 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 oj. Här vill jag nog inte ens titta i skåpet. Ah, 174 000. Oj, 279 000. Vilket skåp? Vapenskåpet. Kostade det eller vad? Ah, jag hade 174 och sen sålde jag för 100 någonting. Okay. Oh, jag glömde sälja. Har du, köper du armor också? Mm, jag gjorde det. Ammunition kostade bara 19 000 en gång. Ja, det var inte så dyrt för mig heller. Åh, jäklar vad mycket saker jag har. 86 000. Tackar. Nice. Nu har vi 1,2 kilometer. Har vi något fordon av något slag? Ja, precis det jag funderade på här. Vi har en bil där i alla fall. Har vi en bil? Ja, det är typ 4 bilar här någonting. Jag ser ingen bil. Ja, där är en bil. I see it. Den tar vi. Yes. Den tar vi som polis. Ja, den här ser bra ut. Ska du stå bakpå kanske så du kan använda dina vapen? Jajamän. Vänta nu. Så. Så typ. Nej, men vad? Det där är lite buggat. Ramlar du av? Ja. Sitt in när du är färdig då. Testa och kör nu då. Nu va? Ja. Om jag inte rör mig. Alls. Nej, precis. Du får inte röra dig. Men det är bra att du står där istället för att sitta i bilen så du kan använda vilket vapen du vill. Mm, typ RPG. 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 Den närmsta utposten är under agrepp. Agrepp. Så vi får... Det var dit vi teleporterade nyss. Ja. Jag tror vi faktiskt får ta och hjälpa dem. Okay. För annars kommer vi nog förlora massa pengar och så. Eller så här karma. Och då kostar allting mycket mer sen. No. Vad gör du? Vi måste ju skydda den här stället här. Jag ramlar av. Kom emot oss! Här borta var folk såg jag på radarn någonstans. Där var det en far åt helskotta. Mor åt gröt. Han är lite seg på att ladda om den här, men det är fasen värt. Oj! Wow! Vad hände där? Något sprängdes. Ja. Vad sprängdes? Aj, jag brinner! Oj, jäklar vad det vart. Jag har fortfarande inga handgranater. Är det ett helt gäng som kommer? Wow, mortar! Nej! Så sprang han i vägen när jag skulle skjuta. Jag skulle skjuta killen bakom. Hjälp mig upp. Nej, är det du som skjuter mortar? Nej! Jag ligger och krälar. Där är du. Det är någon som skjuter mortar efter mig i alla fall. Jag skulle skjuta en RPG på en kille, så sprang en annan kille i vägen och fick den i pallet. Oh shit. Oh shit, nu åker jag ner. Oh, hila! Oh! Jag hoppar in. Ja, men byt vapen! Fel vapen! Nej, nu åkte jag ner. Åh, det är skotta! Varför kan jag inte... Jo, så. Där var du. Akta! Där någonstans var han. Det var han, ja. Jag tog upp fel vapen. Klarar vi det, eller? Jag vet inte. Det kom upp någonting med XP, sa jag. Karmanivå, 120 fick vi. Ja, du fick. Jaha, okej. Okay. Jag fick ingenting, verkar det som. inte vad jag såg, i alla fall. Men, nej, du kanske hade plundrat den där. Oh, yes! Ett telefonkort. Det var länge sedan. Telefonkort, ja. Ja. Ja, det finns ju inte nu för tiden. Nej. Ska vi se om vi kan fortsätta dit vi var på väg? Japp. Yep. Nu är waypointen borta. Jag ska bara ta upp den här. Så. Jag ska bara ta upp den här fjärrkontrollen. Fjärrkontrollen? Ja, det är någonting som jag lootar på en kille. Vi får nog gå... Varför får inte jag dina grejer för? Jag får inte det du tar upp, verkar som. Men du, vart bilen? Ja, den har nog blivit sprängd skulle jag ju tro.
Ja, då får vi gå upp till masken där till vänster, upp till vänster där. Där är en mask och så är en bil. Nu ska vi titta. Ja, där ja. Ja. Där, så. Det jag måste satt, vara närmaste bilen. Jag satt en waypoint på den. Yes. Ja, just det, skulle jag kunna gjort det. Ja, men ser inte du min? Jo. Ja. Men jag tänkte för... Åh, springer rakt in i en varg. Okej. Okay. Herregud. Dödan. Ja, han dogade. Du herre folk, döda. Det var en rackare. Nej! Nej, men så har jag på med vargar och skit bakom också. Vad är det här? Nej, få igel! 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 Oh, han... jäklar. Jag sköt han i luften efter han fick en sån här backslash av dig där. Det var såg du hans gevär få rätt upp i luften? Ja, jag såg bara han flög i luften och så sköt jag ett skott och träffade han. Det var rätt coolt faktiskt. Här är det, låter det. Jag vill in här. Kan jag inte hoppa in? Jo, det kunde jag. Här. Här är en låda. Är den på övervåningen? Lödkolv. Oj, den var dyr. Jag tror att jag kan komma ner ifall jag... Nej, det kunde jag inte. Jag hade förväntat mig att den slår på taket. Eller inte på taket, utan i en grotta. Men varför kan jag inte gå igenom dörren? Vart är masken då? Ja, men den här går inte att öppna. Nej, jag var inne i... Jaha! Vad är det? Du måste ju vara här inne då. Jag var här inne, men jag tycker inte det låter tillräckligt högt. Nej, men vi gör så här då. Akta! Vänta! Jag sitter fast i stolpar. Akta! Kan inte! Jag ska spränga! Okej, där var den inte. Den brukar alltid vara i mitten av de här ringarna. Så typ här. Fast jag tror i alla fall att det är en grotta. Ja, då är den väl en grotta undrar då. Ja, för jag, ja. Men varför är den lådan inte öppnad för? Jag fattar inte. Men... Jag öppnade ju en låda. Ja, men du kanske inte ser det. Vi ser ju på. Men då tar vi bilen här då. Ja, här är lådan. Jaha. Där, nu fick jag. Nu fick jag grejen. Det låter ju jättemycket här. Jo. Men... Det är inte rätt. Nej. Det kan inte vara rätt. Nej! Jag sprängde mig själv. Men ja, du dog inte. Nej, det gjorde inte. Ja, då tar vi bilen. Är du inne? Ja, nu. Ja. Så vi kommer härifrån också. Det var lite trångt här. Så flickan! Ja! Kom igen då. Ah! Nej. Det där bordet var... Vad gör du? Jag kommer ingenstans! Backa då! Jag gör det! Vänta, om jag går och puttar på den lite. Ja, kan du göra det? Hur puttar man på den? Ja, det går nog bara när de skärper. Jag vet inte var jag fastnade i. Jag kommer ingenstans. Nej, vi får ta en annan. Japp. Så! Det står ju en här, väl? Ja, det gjorde det. Men nu är waypointen borta igen. Vart är bilen? Mitt på vägen. Ja, jag ser den inte i alla fall. Hur ser det här ut då? En gubbe som står med en rocket launcher. Ser det här bra ut? Nej! Nej, körde jag på! Hjälp! Hjälp, jag kommer! Woo! Hjälp! Där försvann min armor. Hela. Så. Ja, du, min armor är sedan länge gone tack vare dig. Mm. Tack vare mig. Kan vi inte bara springa upp på toppen här och så flyger vi ner istället? Men det, borgen är nog inte neråt. Jag skulle snarare tro på att den är uppåt. Förmodligen. Kom här! Vadå, kom här? Jag kan inte hoppa in i den där bilen, säger jag ju. Nej, men kom ner på vägen bara. Ja. Hur ser det här ut? Som att du går väl, springer väldigt snabbt framåt. Typ jag studsar. Ja. Ja. Men här är en till bil! Då tar vi den jäken. Åh, jäklar vad mycket saker det var här uppe då. Ja, jag ser det. Men, jag tror inte vi hinner. Jag tror inte vi hinner borgen skulle jag vilja säga. Tror du inte det? Nope. Ja, jag har ju ingen pejl på tiden. Nej, vi... Oj. Vad är Jesper Bläcke? Vad... Björnar eller what the fuck är det där? Det lät som björnar. Björnar? Nej, jakar. Ah! Hjälp! Vad hände? Nej, leopard! Jag har ingen liv! Jag har ingen liv! Han dödade mig! Dumma leopard. Men varför... Vad har du ingen heal? Nej, men det gick så... Han one-shotade mig. Jag hade inte fullt liv sedan innan.
one-shotta. Ja. One-shottade mig med tassen. One-poing. One-poing. Det är en affisch i något här va, någonstans. Ja, jag dödade den. Fick du den? Nej. Stod propaganda förstörd för mig. Aha, inte för mig. Nu, nej. Där är den. Nej, det vapnet funkar inte. Den här då. Okej. Okay. Nu fick jag den. Jaha. Udda. Ja. Det var jakar. Woo! Ska vi ta och rusha borgen på 5 minuter eller? Vi kan testa. Då får du vänta på mig. Jag hade ju väl haft handgranater dock, men jag får nog klara mig ändå. Kör! Det blir en speed challenge. Speed challenge. Borg på 5 minuter. Ja, så ska vi komma dit först också. Yes. Har vi kört en kvart redan alltså? Ja. Och inte kommit fram än. 16 minuter till och med. Oj då. Ja, men du vet, det är så mycket roligt att kolla på så. Ja, det är ju det. Det är sån här spel som man lätt blir distraherad i. Bara, vad är det här? Oh, vad är det här? Eller bara, en igel, den måste vi skjuta. Ja, den som skjuter först vinner. Och sen har 10 minuter liksom. Ja, men det är det jag tycker är roligt med det här spelet. Ja. Att man kan göra massa sånt. Man måste inte göra de här grejerna man ska göra. Det är likadant som The Crew. Ja, det är det. Det är som... ja, jag hade ju önskat att... där är en affisch. Ta den med granaten. Ja. Bil, yes. Bil, nej, eller fordon farligt... Åh! Oh. Fordon farligt fiende. Fordon farligt fiende. De tre F'en, vet du. Förstärkning! Ja, men kör! Eagle! Det var en utpost där, var det. Aha, och... Oof. Hoppas inte förstärkningen kommer bort hit också. Så vi får dubbla förstärkningar, för larmet kommer ju garanterat att gå här eftersom vi ska rusha det. Japp. Så det kan bli trevligt att se vad som händer. Oh. Tittar du på vägen? Ja. Går du tabba ur? Jag tittar på kartan. Okej. Kan man köra upp här tror du? Hur långt är det kvar? 300 meter. Jag tror vi kan springa sista biten. Om inte annat så kanske vi kan flyga sista biten. Oh! Hoppa av! Ut! Okej, det var inte så farligt. Nej. Ah, vi kan nog klättra här. Här kommer vi upp. Här. Ser du? Nice. Nej! Nice. Nej. Flyga ner då. Eller ja, men aj, det är en bit kvar. Okay. Men för skojs skull så kan jag ju snipa de här gevären som låter lite så de hör att vi är här. Jo, vi kan ju flyga härifrån. Men om du springer in där utan armor så kommer vi tvärdö. Okej. Okay. Det är nog ingen idé ens en gång. Bitgevär. Den ska vi ha. Har du riktiga snipers så du inte hörs? Ja, jag har den och sådana. Riktig? Vad kallar du den andra för? Nej, vem är det som ser mig? Är det någon superduper sniper där borta eller? Eller är det någon här nere? Oj, fan når jag inte hela vägen dit eller? Ja, det var en här. Jo, gjorde jag, visst det. Gjorde du det? Ja. Bara plundra den här gubben så vi får lite pengar. Undrar om jag når... Karma event! Kom igen! Nej, ordet mitt i här. Det stod fyra pers nedanför oss. Står en kille på taket? Och där såg jag en rackare fasen också. Och han var långt bort. Aj, vad han jag stod och sköt på! Nej! Så fick du han innan! Fasiken! Nu är någon som skriver på Skype här. Förstärkning! Nu kommer förstärkning! Var är snipern? Där! Ser han där uppe? Det är två. Tre. Ja, där uppe är det... Fan också, ta någon annan gubbe! Jag wastear ammunition på... Skjuter vi på samma? Ja. Ja, nu kan ni gärna byta över. Nu har de ändå hört oss. Ja. Jag ser ingen. I from the air! Ja, jag tar den! Jag tar den! Vart är han? Ta han då! Nej, jag missade! Det är som! Yes. Men det är någon som ser mig, men jag ser inte honom. Jag ser ingen. Wow, där var den! Men jag missade han. Varför är den som skjuter på mig? Jag ser ingen med folk faktiskt. Det är någon nära. Där var det folk. Jäklar vad någon skjuter på mig! Alltså, det är någon automatgevär. Jag har en stor gubbe här nere. Han dogade. Nu, det var tre. Åh, så missade jag. Nu nej, men, the rockets här alltså.
Där, nu sköt vi på samma. Nu är jag bara tre skott kvar. From the air. Okej. Okay. Då får du hjälpa mig. Eller om jag tar den på tre skott kanske. Det gjorde jag. Tog på två. Massmord gånger fyra. Nej, sköt du på bilen? Ja. Jag med. Okej. Jag måste bara hila mig, tror jag. Ja, jag med. Hela, det är ju Bosse här! Han stod ju på mig, typ. Ja, där står han. Han står i busken här. Jag såg han inte. Åh, jäklar vad de skjuter. Jag måste bara springa bak. Vad gör det? Jag dödar lite så länge. Jag har ju min flumpare när jag ligger ner. Nu dör jag snart. Nej, jag missade den! På vingen. En helikopter? Ja. Nu dör jag. Nej, hur fan kan jag missa den? Du får bara spåna hos mig. Bara pepprar skott. Nej, vilken jävla tur han har! Vilken tur han har! Där dog jag. Fasen! Det var ju fan att jag inte såg bussen där. Oj, jäklar. Nu får du överleva i 15 sekunder här. Ja, det vet du fan! Hila! Jag hilar ju, men jag har ingen... Nej, där dog jag. Jag hade ingen mer sprutor. Dåliga sprutan. Och så fick jag yes. Är de där döda nu, eller? Jag vet inte. Nej, jag tror att vi får börja om. Eller? Kan ju vara så. Jag tror det. Money, money, money. Men varför dör inte den här killen? Men varför går inte den där sönder för? Har han armor på sig eller? Är den så här biffbosse? Oj, nu såg de mig. Och där var en sniper. Sniper du gubbe. Oj, jätter och skit. Din partner har blivit upptäckt. Ja. Ohohoho. Coolt. Det är ett larm för övrigt. Vad sa du? Nej, det var ett larm jag tror. Jaha, nice. Nej, och hur missar jag den där? Eller hur? Kan man inte bara ta sig upp på den jävla... Ja, kanske. Jo, det kunde jag. Uppe på borgen nu. Nu fick... Nej, jag tänkte säga, nu fick vi förstärkning, men nu fick vi inte alls det. De åkte bara förbi. Oj, schysst. Nu står jag i porten och tittar in här. Så du inte pangar mig. Jag eldar lite folk här. Mm. Nu är jag inne i basen. Ja, jag kastar lite molotovs här. Ja, oh, jag ser det. Akta, det kommer en björn där. Jag råkar kasta ut en köttabite. Nice! Okay. Inga larm! Nej, hur gick det där till? De måste ha varit döda de andra. Jag tror vi dödade. Det måste ha varit från förra rundan säkert. Ja, men jag fick tillbaka skotten då. Ja, det gjorde jag med. Så det var ju bra, för jag hade inga så här biffskott kvar. Men jag råkade hoppa ner ifrån... där ligger jag, ser du det? Nej, du står upp. Jag följer efter dig, bakom dig. Okej, okay, för du, jag står och tittar på dig just nu. Jag råkade ramla ner från borgen, eller hoppa ner från borgen. Jag trodde jag skulle överleva, det gjorde jag inte. Aha. Jag dogade, men så jag är på bak på din first eller third person view på din gubbe. Okej, okay, för jag stod och tittade på dig här nyss, men... It's a very weird. Då var det ett spöke! Ibland blir det buggar. Yes. Ah, det var väl ganska bra gjort ändå. Ja, vi dog ju bara varsin gång. Ja. Fast det var ju lite klantigt. Alltså ja, att jag gick in i biffgubben där och inte, fast han stod och gömde sig i busken till mitt försvar. Ja, det är sant. Fast staketet var överallt här. Det var en låda. Då är det samma visa som i alla andra avsnitt. Kolla in beskrivningen för länkar, prenumerera på den andras kanal, lämna en tumme upp och en kommentar. Yes box, så ses vi i nästa video. Jajamän. Hejdå! Hejdå! Silvia vinkning. Okej. Okay.